Det finns sorter av pak choi som är jättestora. Högväxta med tjocka matiga skälkar och mycket bladmassa. Men jag tycker bättre om de mindre sorterna. Jag har blivit väldigt förtjust i en mini pak choi som heter Green Fortune. Den blir ungefär 15 cm hög och växer jättesnabbt. Förutom att plantorna är som små konstverk där de växer så är de också väldigt goda. Jag tycker att de smakar mer grönt på något vis än de riktigt stora sorterna. Här har jag odlat ett 50-tal plantor i en pallkrage. De är sådda 28 april, utplanterade en kort tid efter och skördeklara bara 6 veckor efter sådd. Efter utplanteringen har jag täckodlat dem med gräsklipp för att bevara fukten i jorden och tillföra extra näring. Fler detaljer om det här hittar du i blogginlägget som jag länkar till i beskrivningen. De här fina kålhuvudena är goda att äta färska, men allra godast är det att steka dem i olja tillsammans med vitlök. Green Fortune heter alltså sorten.